Vilka då? Vilka vill du ta? Jag tar en sån näsduka. Ta en sån näsduk. Det blir jättebra. Jag är ganska snygg. Gumsingen. Ta på både bopa, det låter jättebra tycker jag. Men pappa, jag vill se på film istället. Mm. Får jag det? Se på film. Kan du fråga Klara om hon vill hjälpa dig med Netflix? Mm. Nej, ta en DVD-film. Okej, vad är DVD? En plattfilm. Men jag kan hjälpa dig med Netflix. Om gör då. Prova med Apple TV om du kommer ihåg hur man gjorde. HDMI 1 till att börja med. Om det går att göra Molander, det vet ju inte jag. Pappa snart och visar. Pappa, vad står det? Och det är H och sen D. D, ja. HD, så då. Är det HDMI 1 ut efter? HDMI 1 menar jag. HDMI, står det då? 1 står det, HDMI 1. HDMI 1. Tror jag, det är så osäker. Heter det HDMI 1 eller HDMI 1? Pappa. Barn? Klara, kan du inte? Nej, men då kommer jag när jag har gjort det för den lilla flymfen. Som jag... Du får binda just nu. Hur går det, Ylva? Ja, men jag ser helt svart och så ser jag helt i ett. Pappa, får jag spela allt och sånt? Spela datorn nu sen. Hur är det med läxor då? Ja, jag har inte fått några. Har du inte fått några betyder det att du inte har kollat?